nära du sitter. Hej och välkomna till KOKTV! Sverige! Yes. Och en ny Q&A-video. Det är här vi svarar på era frågor som ni lämnar i kommentarsfältet. Så keep them coming! Yes. Och så svarar vi. Ska vi köra igång direkt? Ja, jag tycker det. Vad är ditt favoritspel? Jag tycker om Small World väldigt mycket. Det är ett väldigt bra spel. Det är ett brädspel. Okay. Jag gillar också så här spel som inte kräver någonting. Alltså typ så här maffia. När man sitter och bara så här pratar och så är det en som är maffia. Och den där gillar jag också! Det är väldigt kul. Och så finns det såna här spel när man kör lite gåtor och sånt. Mm, sånt är nice. Men favoritspel på datorn är såklart League of Legends. Inte Zelda. Det var ett himla tjat om Zelda. Ja, det var så bra. Vem är din favorit YouTuber? Det finns en tjej som är från USA. Som heter Uldoze. Uldoze? Hon är jätteroliga sketcher på YouTube. Jag tycker hon är jätterolig. Hon är en av mina favoriter. Just nu så är jag ett väldigt stort fan av en kanal jag inte ens ska uttala. Men det kommer stå en text här. Jurs Krurs Krilsens Krasht heter de eller något sånt. Och de gör så här asvälproducerade, snygga 5-minuters videos på ett ämne. Typ så här. Kommer din brödrost att ha känslor i framtiden? Och så är det så här. 5 minuter på det ämnet. Okej. Hur blev det så att ni började med KOKTV? Som YouTuber så får man ju en del förslag på samarbete. Oh, typ man en del kan göra. Förslag. Då väljer man ju kanske mellan folk som man tycker har coola idéer eller folk som har ett roligt förslag. Och det här var en väldigt rolig idé tyckte jag. Så därför så sa jag, ja, det här vill jag göra. Så fort du sa, liksom nämnde Coca-Cola så blev jag så här, oj, det här är ju en dryck som jag älskat ända sedan jag var liten. Liksom. Och sen så kändes det som att själva liksom projektet lät väldigt intressant. Mm-hmm. Och så fick jag göra det med dig! Hey! Freeze frame! Ska vi ta en sista lapp? Ja, det tycker jag. Kände ni varandra innan KOKTV? Ja, det gjorde vi ju. Ja. Lite grann. Athena har intervjuat mig i ett program hon gjorde innan. Yes! Det var en podd känd från internet där jag intervjuade massa coola YouTubers. Och jag var känd från internet. Yay! Tack för att ni kollade på den här Q&A-videon. Om ni gillade den, likea videon. Glöm inte att subscriba så ni inte missar framtida videos. Yes. Och vad ska man göra om man vill att vi ska läsa upp er frågor? Det är bara att skriva här i kommentarsfältet. Och så kommer vi läsa upp dem varje måndag 15:00 som vanligt. Ses nästa gång! Yay! Hejdå!